Ante, tre härliga poäng in på kontot från igår. Hur känns det? Ja, men det känns bra. Absolut. Jag tycker våra prestationer har varit bra på slutet. Egentligen Skellefteå, Malmö, Leksand. Men det är klart, det går ut på att vinna. Så det var härligt att få tre poäng igår. Carolus Carlecto debuterade. Hur beskriver du hans prestation mellan stolparna igår? Ja, stabilt. Tycker han visar bra trygghet i målet och attackerade. Och, nej, han var bra. Imponerad. Och nu väntar en kortare roadtrip med Oskarshamn och Linköping först. Hur går man in i de omgångarna? Nej, men det serien är just nu så handlar det om alla lag. Är ju desperat behov av poäng och det är ju sån hockey som blir. Men vi kommer fortsätta följa vår struktur och spela vår ishockey. Hur beskriver du Linköpings lag? Nej, men det är ju som alla andra lag i år. De har ju förstärkt. Alla lag har ju 4-5 spelare till i truppen som har förstärkt lagarna. Så att Linköping är ett bra hockeylag. Så det är fokus på vårat bara. Vad kommer skilja mellan en vinst och förlust imorgon? Ja, hörru du. Det är svårt att svara på det. Men nej, vi har en bra känsla. Vi har bra prestationer på slutet. Och vi ska fortsätta spela vår ishockey. Och det kommer ta oss till att vinna matchen. Tack så jättemycket, Ante. Varsågod.